Tjena, Janna på Kaching här. Jag måste bara visa er en mobil som både våran webmaster och Key Account Manager på Sony Ericsson använder, nämligen W580 Rosa. Det de tycker bäst om är givetvis färgen, designen och de mindre funktionerna. Mobilen levereras till dig som kund med ett 512 MB minneskort, men för att just du ska få den ultimata musikupplevelsen så rekommenderar jag dig att köpa ett 1 GB-kort. Telefonen levereras med ett par in-ear-hörlurar, men för att vara snäppet vassare så rekommenderar jag dig att köpa ett par HPM 85.